Tjenare och välkomna tillbaka till The Binding of Isaac Rebirth. Och idag ska vi spela en challenge som jag lovade i förra videon. Och här har vi de utmaningarna som jag har låst upp. Och för de som inte vet vad en challenge är för någonting, så är det en, det betyder ju utmaning då. Och de har gjort så att de tar bort och lägger till vissa saker från spelet och gör mycket himla svårare. Jag har försökt spela in många gånger och det har inte gått bra. Så jag har kollat in lite vad det är för villkor på de olika challengesarna. Så jag tror att vi ska köra High Bro. Så du får inte välja karaktär. Det är oftast inte några treasure room eller no treasure rooms. Ja, och det är så att de tar bort vissa saker och lägger till vissa saker. Ja, man spanar med vissa items. Ja, vi får se. Det blir svårt. Så det här var vad vi börjar med. Ser ni hur kort range vi har? Inte lätt. Och så blir det en boss, såklart. Oh shit! Åh nej, kom igen. Så vi skulle... vänta, kan vi göra så här? Nej, det kunde vi inte. Så vi har en ett activated item som heter Flush. Och det görs att varje gång en enemy... Eller när vi aktiverar det då, menar jag. Så gör den alla enemies till... poop. Fast inte bossar då. Men allt annat förutom bossar. Sen så om en enemy nuddar mig så blir de också bajs. Liksom. Så det är det vi har i den här runnen. Two of diamonds. Item multiplayer. Two of diamonds. Är inte det... The chariot. Tänker jag inte mer. Two of diamonds. Är inte det... pengar eller? Ja. Okej, jag kanske skulle spara den där. Ja. Vi kör på. Jag var lite osäker. Nu vet vi det nästa gång, förhoppningsvis. The Chariot. Den kan vi använda på bossen, tror jag. Shit, det här är svårt, alltså. Någon måste vara så nära. Men vi har väldigt hög shot speed. Och fire rate med, va? Ja, två är fire... Eller nej! Shot speed. Jag blandar ihop det hela tiden. Vi har väldigt hög fire rate, skulle jag säga. Hur snabbt vi skjuter. Sen så flyger skotten ganska fort också. Så vi har hög shot speed också. Uh-oh. Ja, det går bra. Hur mycket attack har vi? 2. Och speed 2. Ja, men det är ganska bra grejer ändå. Okej. Okay. Hej. Oh shit! Ja. Vi fick 2 soul hearts i alla fall. Jag vet inte om det där var dumt. Jag kanske skulle väntat med det där. Tinted stenen. Okej. Okay. Så, wow. Nice. Det finns hjärtan där uppe som vi kan ta. Okej, nu kan vi använda flash igen. Så jag måste träna på det och komma ihåg att använda mina activated items. Jag brukar glömma bort det hela tiden. Och det är ganska dumt att inte använda dem när man kan, liksom. Och vi har ganska mycket bomber, så vi kan försöka leta efter secret rooms. Det kan vara ett här. Och då kan vi spränga oss in i shoppen. Förhoppningsvis. Ja, men kolla. Lysande. Ah, kom igen. Vi kör igen, kom igen. Yes, det fick vi fullt av det. Här då. Amnesia. Men det är typ... det är typ ingenting mer nu på banan. Nej, men vad sjutton. Så jag brukar inte vanligtvis försöka få secret rooms längre. För att det är oftast ganska dåliga grejer som man får. Men super secret rooms kan vara bra. Men nu är det lite svårt när vi har amnesia och se vart det kan vara såna här hemliga rum. Men vi kör här. The Haunt. Nej. Inte nice. Inte med så här kort range heller. Det här kommer inte bli nice. Okej. Okay. Just, vi kan inte använda flash på de här. Nej, just det. Kom igen. Nej. Okej, det här är inte trevligt. Det här kommer vara så farligt. Man kan typ inte gå från sidan heller. Oftast inte. Ni ser, då gör de sådär istället. Okej. Okay. Shit. Ja, det här är en utmaning kan jag säga. Nej! Shit, vad mycket han skadar. Okej, okay, kom igen. Nu, nästan. Nej. Ja, den utmaningen. Vi får skita i att vi tar health.
All stats up. Nice. Wow. Okej. Nu, det här är bra. Vi fortsätter. Finns inte så mycket mer vi kan ta här, tror jag inte. Plus vi såg inte kartan. Curse of... Det kanske alltid är en curse av någon slag. Jag vet inte. Eller nej, just det. Var ingen. Nej. Det var bara att vi hade otur. För det var... Titta den här. Just vi kan använda flash. Ah. Så. Ser ni vad skönt liksom. Så flash är ganska bra när man kommer till jobbiga rum. Och nu kommer det säkert vara så här. Ett rum med massa sån här... vad de nu kallas. De här sakerna som gräver sig ner i jorden. Och sen ploppar upp på andra ställen. Ni vet vad jag menar. Det kommer säkert vara ett rum fyllt med sådana nu. Okej, okay, här har vi... Åh, oh, nice. Tinted rock och ett soul heart. Det är värt det. The world, open your eyes and see. Såklart. Jag trodde väl det skulle bli en chest. Vi kan ta den. Kolla här. Här är Secret Room, antar jag. Ja, vi väntar med det och ser om vi kan... Vi kanske... Jag vet inte om det där The World visar Super Secret Rooms. Vi får se. Oh shit. Okej, okay, äntligen en ganska bra start på runnen. Det var så himla svårt när jag försökte spela in förut, alltså. Så. Okej, okay, här har vi... Library. Där brukar finnas bra böcker, kan ni göra. Kanske The Bible. Oh, yes! Den där tar vi upp sist, såklart. Okej. Okay. Så Curse of the Maze. Det gör så att ibland när man försöker gå in i ett rum så kommer ni in i ett annat rum och så vidare. Lite farligt. Jag antar att vi får spränga oss in här. Förhoppningsvis får vi någonting bra. Kanske en nyckel. Vad jobbigt. Då måste vi gå runt upp hit. Nu, kom igen. Yes, en nyckel. Då kör vi library. Åh, oh, kolla. Fett schysst. Där var det bra. Vi kan ta upp båda, vänta. Det här är väl Book of Reusable Soul Protection. Åh, oh, det där är bra. Sen har vi det här. How to jump. Det är så man kan hoppa liksom. Den här tyckte jag var bra förut, men jag vet inte. Det kanske inte är så, alltså. Hellre att vi har soul. Den här skulle jag säga. Flash, ja, det är väl helt okej. Men vi kör den här, det är väl bra. Okej. Det är väl allt, va? Vi kan försöka få Super Secret Room. Jag tror det skulle kunna vara här. Yes. Sen så har vi Petrified Poop. Och det gör så att det är större chans att vi får drops. Det här är en matchstick. Jag vet inte vad den gör. Jag borde kolla upp det. För jag har aldrig riktigt vetat vad den gör. Okej, okay, matchstick gör så att man får större chans att hitta bomber. Så det är väl bra. Jag tycker nog det är bättre än att få bra drops av poop. Okej, okay. Nice, nice. Då får vi en hard container direkt. Vet du vad? Ej. Där var den. Vänta. Det där var lite konstigt. Vi var ju samma. Nu vart jag förvirrad här. Men, kolla. What? Är det en bugg eller ska det vara så där? Jag antar att det ska vara så där. För att man ska bli förvirrad. Oh. Okej, kom igen. Jag behöver längre range. Alltså. Det hade varit så nice. Vi har så hög shot speed och fire rate. Fire rate är det viktigaste. Jag blandar säger alltid fel där. Men ja. Oh. Fire rate är skithög alltså. Och kolla hur snabbt. Oh, nej, kom igen. Men vi har ganska lång range ändå. Ja, helt okej. Okay. Wow, det här måste vara snabbaste jag dö- alltså snabbaste där basement var, just det. Balls of bandages, det är bra. Men det där måste vara liksom bästa. Oh. Jag tror jag skulle köpa fear shots. Eller ska köpa om jag ska köpa någonting. Vänta, vad har vi här? Piller. Nej, tack. Den här då. Range. Kom igen. Ah! Jag tror jag köper fear shots. Fear shot, då får man mer damage, tror jag. Och sen så finns det chans för... Ja, ni ser. De ser ganska läskiga ut. Det finns stor chans att de mobsen blir rädda för dem, typ. Och då springer de iväg. Det är skitbra. Katakombs, just det. Jag vet inte om vi låste upp det i förra videon, eller... När vi låste upp det. Ha! Ni såg att den fick en
Åh, Tinted Rock. Där fick den fear. Nu ser den svänger iväg och vill inte skjuta. Vill bli rädd för mig. Jag är för cool för den. Eller skräckinjagande. Okej. Ja, men okej, kom igen. Jag vill ha de här är farliga. Så. Bomber. Ska vi gå in i oh shit. Okej, döda honom in. Yes, okej. Här kan man vara, det här är lätt då. Så. Okej, en key. Vi väntar med att oh shit. Vi väntar med att hitta item moment först. Om man springer iväg. Så. Hej. Oh. Okej. Oj shit, de här. Inte nice. Kom hit. Försöker få in dem in på en bomb. Nej, det är kanske lättare att bara döda dem. Ja. De här brukar vara ganska farliga, har jag för mig. Jag har inte mött dem så många gånger för att jag har inte låst, det var inte så länge sedan jag låste upp katakomb. Så jag vet inte om det var i förra videon kanske. Ja, men är det så still då? Nej. Nu kan vi använda våran den här. Nice. Soul hearts, alltid bra. Oh. Det var ganska tur där att jag hade fear shots. Oh shit. Inte nice. Jag kanske kan ställa mig här. Förlita mig på fear shots. Kom hit då. Spring iväg. Spring iväg. Spring hem till mamma. Oh shit. Nej, nej, nej. De här är farliga. Nu såg jag. Åh, en red chest. Kom igen, någonting bra. Yeah. Nu ska vi se. Vart 17 item room? Åh, nej, de här är farliga. De här är farliga. De här freaking homing tears. Det är alltså målsökande tårar typ. Ni ser att de böjer sig efter mig. Oh. Så ja. Ah, kom igen! Ja, vi har ganska mycket soul hearts. Nu ska vi se här. Hur många bomber har vi? 2. Jag kan ändå inte vara secret room där. Okej. Okay. Vart har vi item room då? Typ här borta. Ja, vi har 2 nycklar. Yes! Damage reduction. Det här gör så att det är mindre chans att man blir skadad av ett skott liksom. Allt är bra. Okej. Okay. Ah, den här snubben. Jag hatar honom. Ja. Ah, han blir rädd i alla fall. Det är bra. Ja, ah, det gäller att hålla sig på avstånd. Men det är inte så lätt när man har så här kort range. Så då fick vi ju minus i range med den, det här himla pillret. Det var synd. Okej. Okay. Kom igen. Så ja, det gick ju bra, det gick bra. Ja. Skit. Kan det vara secret room här, tror jag? Om det hade varit det hade det varit helt awesome. Okej, okay, kom igen. Yes! För då kan vi springa oss upp. Oh, nice. Då kan vi springa oss upp här uppe, kolla. Här. Så behöver vi inte betala några hearts. Oh, i och för sig, vi har ganska mycket soul hearts, visst, men Kom igen, någonting bättre nu. Yes. Kom igen. Yes. Ha. En högre fire rate. Oh my god. Det här är nice, det här är nice. Vi har freaking nästan fullt HP och vi är på Catacombs 1. Vi har fortfarande en heart container kvar. Eller en mer än vanligt liksom. För vi fick väl vi köpte ju för en heart container med, men det var Devil Room. Okej, okay. Nu är frågan här. Vilken shop ska vi gå in i? Vi kör här uppe. Nej, det var inget bra. Okej, okay. Jag hade hoppats på Solard. Ja. Eller Ladders. Ladders är fett OP. Vi köper det, vi köper det. För
Nu hoppas jag, eller jag hoppas, såklart jag hoppas att vi får flight. Men det här är ungefär som flight, kolla här. Så här. Haha, haha. Jag har aldrig köpt det förut, men det verkar ju nice. Okej. Ja, den här. Det här är typ samma som den bossen vi mötte innan. Haha. Fast lite svårare. Oh shit. Undrar om han kan få fear av mig. Av mina skott. Så man kan ju försöka få honom att skjuta in sina skott i sina minions så att de dör av det. Så kan man fokusera mer på honom. Det här är inte lätt kan jag säga. För man får inte gå på det här blinkande gröna. Det är liksom... Då är det rip. Typ. Nej men... Vi har ganska mycket HP så det är lugnt om det händer. Men man vill inte tappa HP i onödan. Oh yes! Oh shit! Oh shit! Jag kommer inte ut härifrån. Jo det gör jag men... Oh shit vad bra det går! Jag brukar alltid ta så himla mycket damage från den här snubben. Okej. Okay. Yes han är lite snäll så jag kommer... Oh. Det sjutton vad bra det går alltså. Och det är en challenge. Challenges brukar jag tycka är svåra. Jag tänkte att jag ska liksom spela in mitt första intryck på en challenge. Men det gick inte bra. Jag vet inte hur många jag försöker spela in. Åh, det är Ball of Bandages 2. Kolla, nu har vi en alltså det här är som Cube of Meat. Det är typ i princip samma sak. Fast nu har vi alltså uppgraderat den till level 2. Så det skjuter den också. Det är awesome. Okej. Okay. Vi drar väl vidare då. Så Ball of Bandages, den gör så att den blockar skott om det kommer mot dig. Hur länge? 14 minuter, okej. Okay. Den blockar skott om det kommer mot dig och så kan du använda den som, jag kan visa sen, kanske. Vi bara måste fokusera på de här. Just det, den gör så att man... Åh, oh, shit! Okej, okay, lämnt. Okej. Okay. Så. Kolla nu kan vi försöka använda den. Så, ni ser den här bollen. Om man håller den framåt och går in i mobs. Så ni, då one-hittar vi den typ. Okej. Okay. Nice, nästan full HP. Så den funkar som en sköld, den här bandagen. Åh, oh, vad bra det går. Yeah! Kom igen! Nej! Ah, ja. Okej, okay, vänta, här kan vi gå ut. Lol. Just det. Ja. Oh. Så... Blir en kär mig, eller va? Ah! Jag vet inte vad det gör, de där hjärtan, om den typ inte skjuter eller någonting just så. Och det är våran Ball of Bandages som gör det typ. Tror jag. Vi skjuter om vilken bra run. Okej. Okay. Tears up, åh! Oh! Kolla våran shot speed. Fire rate, fire rate! Fire rate. Aj, nej! Det där var synd. Det är för att vi skyller på att vi har för hög speed. Och feta fingrar. Okej. Okay. Vi kan gå in här. Yes, pentagram. Mer damage och större chans för devil rooms. Okej. Okay. Kom igen. Så vi tappar lite soul hearts nu för sig, men... Ah, ja. Fick ett till där liksom så. Oh shit, the damage. Pentagram är en av de bästa sakerna som i early game. Fast det här är ganska mid game nu. Men two of clubs, då får man dubbelt så mycket bomber. Shadingel. Oh yeah, så himla mycket damage. Vänta, hur mycket damage har vi förresten? 4. Okej, okay, det är ganska bra. Fast när man är Azazel, då spanar man ju typ med 4, men ja, det är fortfarande riktigt bra. Så. Haha! Han vill inte ens skjuta. Yes, det är såna här runs som är kul att spela verkligen. Oh! Där hade vi tur. Här då. Ja. Just jag kan gå upp till honom om man vill. Åh, nej! Nej. Så. Och där hjälpte våran lilla Ball of Bandages att döda den där flugan på vänster, eller höger sida. Det var schysst. Och kolla, nu kommer vi in hit. Vad är det här? Kom igen, någonting bra. Full health, ja, okej. Okay. Bättre än någonting dåligt.
Kom igen. Åh, vi kan gå upp här ju. Så. Okej. En mer soul hearts, nice. Vi har en key. Vi har inte fått item room än, fast vi kan inte få item room, eller hur? Just det, vi kan inte få item room på den här challengen, så är det. Så det var ju dumt förut när jag tänkte att vi skulle få det. Åh! Så. Okej. Ett rum till där nere. Sen här kan det vara secret room. Vi har ju 7 bomber, så det kan vi försöka få. Här kan det också vara. Och så kanske här. Och så, oh! Så här. Kom igen! Åh, oh, yes! Det här, där hade vi tur. Okej, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Yeah. Ah, okej. Okay. Vad var det här? Paralysis. Det är inget bra. Ah, ja, det bara är typ en sekund. I found pills. Okej. Så. Vad har vi mer? Vi har en challenge room. Men det vill vi inte ha. Det, nej, inte i en challenge. Det blir nog låter lite svårt. Särskilt att det var liksom nummer 2, version 2, eller den svåra versionen av det. Okej, vi kan försöka få super secret room. Kan det vara här? Yeah. Ja, men jaha. Full health, vi tar den. Här då. Lemon party. Okej. Okay. Vi kan väl gå in här då. Yes. Okej. Okay. Så, då kör vi bossen då. Cave 2. Gurdy. Gurdy. Okej. Okay. Oh. Det gäller att lära sig AI igen på bossarna. Så till exempel nu när han skjuter upp såna där saker, då kommer det oftast en flyga efter, tror jag. Ja, gjorde det. Och sen så här gäller det att akta sig. Nu spanar han flugor. Och sen såna. Spanar han flugor igen då, tror jag. Nej, oh shit. Åh, där skyddade min sköld mig. Den skjuter alltså efter den har. Nähä. Ja, det var inte så lätt att följa den AI igen. Yes, blood clot. Eller stem cells. Okej, okay, då får vi. Just det, just det. Ja. Jaha. Ah, ja. Vi kan väl köpa den då. Nej, jag skulle köpa den innan jag tog. Ah, jag skulle köpa den innan jag tog de där Black Heartsen. Vi tappade ett Soul Heart på det. Just det. Ah, ja. Nu ska vi se här. Hur långt fram är vi? Just det, nu. Det är bara 6 stycken floors. Nu kommer vi till Depths. Eller är det Necropolis kanske? Depths, okej. Okay. Och oh shit, det här är farligt. Och sen så det är bara Depths 2. Och sen så kommer Mom, vanliga Mom bossen, och det är allt. Kom igen. Nu vågar jag inte. Ja. Okej, okay, oh shit. Oh shit, den här. Okej, okay. Så. Just det, har någon som skjuter dem där någonting, eller? Aj! Ja, men åh. Jaja. Kom igen. Åh, de här är skitfarliga. Inte trevligt. Daj. Så. Ah, men kom igen. Det där var drygt. Det var drygt. här då. De här också är inte så jättekul alltid, men det är inget större problem för oss nu. Vi har så hög fire rate och så. Kom igen. Amen. En coin. Nu kan vi använda den. just det, vi kan gå rakt över här om vi vill. No problem. Där har vi en mini haunt. Jaha. Så. Okej, okay, vi ska bort hit.
Vad har vi här? Okej, de här är lätta. Eller inte den som var där i mitten, för den kan typ hoppa och skjuta massa grejer. Den är inte så trevlig, men de andra har inget större problem. Brimstone. Åh, oh, han dödade den precis innan den gjorde damage. I found pills. Nej. Det var så den roliga sidoeffekten i spelet. Den gör ingenting. Den ger bara... Ajajaj. Den ger bara en visual effekt, typ. Okej, kom igen. Ah. Okej. Yes. Nej! Okej, just for the sake of it. Kan vi klara av... Man kan typ gå diagonalt mellan... Jag gjorde det. Nej! Ah, ja. Ja, just det. Det var till de här. Där visar att man kan liksom gå igenom... Diagonalt igenom... spikes. Men det är lite svårt. Men det går om man tränar lite. Men det var lite... Vi har så mycket hearts. Så jag brydde mig inte riktigt där. Så. Uh-oh. Uh-oh. Run. Vart är de då? Där, jag såg den inte. Nej! Det är så... Jag vet inte vad det där var. Min Spotify satt på något sätt. Så att lyssna på Led Zeppelin. Wow. Vad var det där? Oh my god. Ja, det var kul. Vart var vi? Vi kan väl gå upp hit då. Och sen så, jag var inte beredd på att den andra handen skulle komma ner och fånga mig. Ja. Så. Ja, nu kommer den. Där kommer den. Och så kommer den till. Nej, okej. Okay, just det, vi dödade den gamla. Okej. Okay. Eller den första. Så det där var den andra. Just det. Kom igen. Okej, okay, det är lätt. Har vi hittat... Det, inte hittat några secret rooms än. Men vi kan göra den nu då. Just det. Så där kan det inte vara. Okej, okay, då vet vi. Men, jaha. Det kan vara ett här mellan. För på de två verkar det klart. Sen... Sådär. Yes. Okej. Här är vi bossrummet. Okej. Jag hatar de där skallarna. De vill inte försvinna heller förrän... Så. Här kan det vara super secret room. Och vi har 11 bomber. Så. Yes. Kom igen. Nu skulle man haft dark bomb. Fast... Dark Bomb funkar typ inte med det här. Eller det gjorde inte rätt sist. Jag hade det en gång och då fick jag sånt här rum. Och det funkar inget bra. Så jag vet inte riktigt hur det funkar. Vi drar in hit. Ja men. Greed. Den här snubben är så farlig så att man tappar. Jag brukar alltid tappa hearts av honom. Oh wow. Oj, det här glömde jag använda. Jag vet inte hur många rum vi inte har använt den på. Yes, Steam Sale. Nice. Okej. Okay. Nu frågan. Där kan det också vara... Secret room. Okej. Vi får gå och kolla här. Så. Där, ja. Åh, shit. Det är så mycket rum. Alltså, var vi i nu? Det var ett super secret room. Just det. Här då. Ett till sånt rum här. Alltså, det kan vara ett sånt rum där. Kom igen. Oh yeah! Tears up! Range down. Nej tack, full health. Den kan vi spara. Kolla våran fire rate. Oh my god. Kom igen. Yes. Nu ska vi se, vart har vi bossrummet? Det är ända där borta. Hopp. Då går vi ditåt. Sen så... Kom igen. Den vill inte. Nu. Teleportera mig till något bättre rum nu. Nej, inte där. Hitåt. Så. Så här. Ja, det här tar en stund alltså. Nu, äntligen. War.
Det är en till sån här som... Hästsnubbe. Oh shit, just det, den här. Ah! Kill it before it lays eggs. Ah! Eller lägger bomber då. typ den grej. Okej. Okay. Så gör den ens. Det gjorde inte... Åh, oh, en tredje! Kolla! Nu är det en kompis. Okej. Okay. Här då. Vad gör... Är det Spectral Baby? Jag ska kolla in den. Okej okay, då. Det här verkar som att det är en Brother Baby. Ja. Oh. Friends till den. Den skjuter vanliga tears bara. Okej. Okay. Så det är väl bra. Då fortsätter vi. Okej, okay, så nu är det här sista floren som jag brukar säga. Fast det låter fel. Det låter som fel grammatik. Tänk om det var Tinted Rock där. Det hade varit nice. Shit, de där är ganska farliga. Åh, kom igen. Kom igen, vi kan ta dem. Inga Tinted Rocks här som vi kan använda honom av. Nej. Ah! Här då. I found pills. Ah! Okej. Okay. En bomb. Nice. Här då. Ett till sånt här rum. Oh, oh. Oh, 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 oh. Det är lugnt. Så ja. De där är skitfarliga, de här rummen, när man råkar gå in i de där himla... Ah! De låter så hemskt, de här. Så. Inget Tinted Rocks här heller, det här verkar inte som det. Nice. Det är de här jag snackar om, de är ganska farliga! Och så släpper de sån där himla creep också. Ah! Den som röd. Kommer den skjuta massa... Är det den som... Okej, just det. Den droppar health. Ja, så är det. Mm. Oh shit. Mega dingel. Typ. Nu kommer han spana två mindre. Oh, just det. Kom igen. Den är lugnt. Ja, kolla. Okej. Okay. Super secret room. Kan det vara där? Nej. Här då. Kom igen. Då vet jag inte riktigt. Det kan det vara här. Vi har så mycket bomber så vi kan försöka liksom. Men nej. Nu, 4 freaking bomber la vi på den. De här är ganska bra. Jag brukar inte använda de här så mycket, men de är väldigt bra. Piercing shots. Ja, vi kan få någonting bättre. Trust good people. Okej, okay, det finns ju väldigt mycket bra personer i det här spelet. Have you seen the exits? Nej. Alltså det är bara trinkets. What? Broken remote. Men den här, är inte den som gör större chans för... Det här måste jag checka lite. Okej, okay, den här Mom's Pearl gör ju så att man får större chans att det droppar soul hearts. Men det kan vara liksom black hearts som också blir soul hearts. Men det är... Ja... Och den här gör ju så ett större chans att få bomber. Vi har ju fortfarande ganska mycket bomber. Och det här är sista runnen, så vi kör med den. Förhoppningsvis får vi lite mer HP kanske. Jag vet inte om det är möjligt, men kanske. Här då? Nej, ah, okej. Okay. Här kan vi gå in. Yeah. Nästan fullt HP. Hade varit nice om vi fick ett till soul heart, så vi går in på bossen med full HP. Fast det är bara det är mom. Första mom. Inte så svårt. Okej, jag ska stanna nu varje gång jag går in i ett rum så att jag inte råkar dö. Eller dö, tappa HP. Kanske man ska säga. Det känns som att, vad gör egentligen han, den där lilla... ball of bandages? Huh. Okej. Okay. Vi skulle kunna gå in i curse room. Och sen finns det arcade här nere. Men vi går hit först. Okej. Okay. Ingenting. Eller? Nej. Ursäkta vad jag... Gå in här då. Kan jag få någonting bra? Kom igen. Ja, men kolla. Nu är fullt hopp jag.
Ska vi gå in i Curse Room? Alltså... kan det vara... Secret Room här då kanske? Det kan vara det. Kom igen. Då hoppas vi på det. Kom igen. Ja, yes! Yes, och då kan vi gå in hit utan att betala hearts. Okej. Okay. Oj, shit. Vänta. Nej. Ja, okej. Okay. Tror att vi inte betalar några hearts i alla fall för att gå in här. Så. Jag antar att man måste gå runt här utan att, för att inte tappa hearts från cruise-rummet. Jag vet inte. Okej. Okay. Då kör vi mamma-bossen då. Nu har inte vi några speciella activated items som one-hittaren som jag brukar ha ibland. Det är kul, men det ska nog gå bra. Jag tycker nästan, jag tycker att vanliga mom är svårare än moms hearts för att det är så himla mycket enemies överallt. Och saker poppar ur så brukar jag så här, stenar överallt som ni ser. Woof woof. Aj shit. Isaac. Okej. Okay. Nu kommer den. Aj hjälp. Aj aj aj. Ah. Ni ser, det spawnar så himla mycket saker överallt. Kommer den någon? Okej, okay, där. Kom igen. Okej, okay, nu gäller det att få in hitsen. Åh, men... ah, ja. Åh! En trofé! The Rune of Yera. Ja, det är en... det finns... ni vet... The 12 Signs of Zodiac. De här blåa itemsarna. Det finns typ runor som ser ut som... vad är de? Typ rosa eller lila också. Som, de ser ungefär likadant ut som en stil av item, fast de gör andra saker så. Och det verkar som att vi låser upp en av dem. Och jag tror man kan låsa upp dem av att bara köra challenges eller något sånt. Så det var nice. Och det var allt för den här videon. Yes, jag klarade en challenge. Det första challengen jag klarat. Jag vet inte hur många gånger jag försökt spela in någon. Därför inte kom upp någon Binding of Isaac på ett tag. Utan jag försökt spela in. Så jag hoppas ni gillade den här videon. Så ses vi i nästa video. Lämna gärna en like och en kommentar. Ha det bra. Hej då!